Ja, vad ska vi säga? Det händer militära aktioner i Europa. Det marscherade in, påstås det, 2000 militärer i Oslo. Och en väldig massa militärer också i London. Och det är ju någon form av förberedelse av vad som kanske ska hända i Ukraina. Ukraina har en väldigt brokig historia. Det har varit konflikter i jättemånga år. Redan från 800-talet så var inte de som bodde där nöjda med de som regerade där. Det var någonting som hette Kievriket på 800-talet, som man då såg som ett mäktigt furstendöme. Men på 1200-talet så hamnade området under först mongoliskt och senare polskt och litauiskt överhöghet. Från 1600-talet var det ryssarna som dominerade. Och så vidare. Så att det har varit, de som bor där har alltid, förmodar jag, känt sig tvingade och styrda av någonting annat. Någonting som kanske inte bor där. På slutet av 20-talet så hade Sovjetunionen väldiga mängder av råvaror och men outbildad arbetskraft. Men jämfört med Västeuropa låg Sovjetunionen långt efter när det gällde utbildad arbetskraft, maskiner och effektiv arbetsledning. En serie femårsplaner sattes igång. Slutmålet var att förvandla Sovjetunionen till en industriell stormakt. Som ett första steg beordrade Stalin år 1929 att jordbruket skulle kollektiviseras. Det innebär att bönderna måste slå samman sina gårdar till stora jordbruk. Kollektiv som stora jordbrukskollektiv som kallades kolchoser. De som vägrade fördrevs från sina gårdar, sköts eller sattes i fångläger. Projektet misslyckades och 1930 utbröt en massvält som varade i 7 år. Det där tillhör Ukraina eftersom Ryssland ombildades till Sovjetunionen 1922, så ansåg ju ryssarna, eller sovjeterna, att Ukraina var en del av Sovjet. Och Ukraina hade bördig jord, så att det där med böndernas sammanslagning, enskilde mannen fick inte äga sin jord. Och staten skulle äga allt och det skulle vara kollektiva, stora, stora jordbruk. Det ledde till svält, så att de som har bott i Ukraina har lidit av att inte styra själva. Sedan när kriget då är ett faktum, för att det har många orsaker. Första världskriget har många orsaker, andra världskriget har flera orsaker också. Då hamnar ju Ukraina i kläm mellan tyskar och ryssar. Så att säga. Men nazismen får ett väldigt starkt fäste i det området som heter Ukraina. Och då kan det ha fortfarande. Nazismen kan ha ett väldigt starkt fäste i Ukraina.
Nazism heter inte alltid nazism nu för tiden. Nationalsocialism, alltså att vilja socialisera nationen. Det är många som vill det. Det är många som täcker över just den viljan med andra namn. Att vilja socialisera nationen. Det vet jag flera partier som har det som agenda. Men det är inte bara det som avgör om det är nazism. Men nazismen blommade väldigt mycket i Ukraina. Och en del påstår att det fortfarande den ukrainska ledningen har nazistiska förtecken. Då säger ju en del att det Ryssland håller på med nu är att befria Ukraina från nazism. Ukraina har enligt en del information som då har de en svag lagstiftning mot trafficking till exempel, mot droghandel, mot sånt där som de flesta länder tror jag har en starkare lagstiftning mot. Trafficking innebär då alltså att handel med barn och kvinnor försiggår i Ryssland. Kanske i högre grad, eller i Ukraina, kanske i högre grad än många andra länder. Om det är sant så påstår en del att det är också en anledning för Ryssland att gå in i Ukraina och rensa upp. Okej. Sanningen kan vara flera då. 1997 då hade ju Sovjet splittrats, blivit Ryssland och Ukraina skulle ha blivit Ukraina då. Innan va? Men 1997 så ingick Ukraina och Ryssland ett fredsavtal. Men Ukraina bröt det fredsavtalet 2014. Och sen dess har det varit en öppen konflikt. Öppen konflikt är ett mjukt namn på krig. Så det här kriget som pågår i Ukraina har alltså pågått i 8 år. Det startade i januari 2014 med att då Ukraina bröt fredsavtalet mot Ryssland. Ryssland förklarade inte krig mot Ukraina då, men Ukraina bröt avtalet. Så då säger en del, ja men det var ju Ukraina som började, det var ju, och kriget har ju varit i 8 år. Det som hände i januari i år... Det enda som hände i januari i år, det kanske var det att massmedia tog upp det här. Så att vi fick upp ögonen för vad som hände då. Tänk om det är det enda som hände i år. Vad beträffar Ukraina. Det kan också vara så att Ryssland ökade insatsen för att få slut på kriget. I januari. För 7 månader sedan. 24 januari tror jag det var. Att de ökade insatsen. Och gick in i Ukraina. För att nu får det fan vara nog. Va? Måste ju få slut på det här. Och. Du vet. Vad är sanningen egentligen? Är. Ukrainas folk. Ett hotat folk med en historia av
aldrig självbestämmande, hela tiden mobbad av andra krafter? Eller är Ukraina ett problemland som ska tas i örat och skärpa till sin lagstiftning mot saker och ting? Vad är sanningen? Jag har hört flera sanningar. Jag har hört många sanningar om detta. Så en sanning som jag har hört är att NATO, eller låt säga USA. Men NATO betyder Nordamerikas... hade jag inte det i huvudet. NATO i alla fall är ett amerikanskt... tillfredsställa amerikansk militär i princip. Men en sanning som jag hört är att USA vill upprätthålla det här problemet, kriget, för att indirekt ta över delar av Europa, styra Ukraina. Och det gör de kanske redan då i så fall, helt och hållet. Den här skådespelaren som är president i Ukraina är köpt helt och hållet av USA och amerikanska krafter. Som egentligen bestämmer åt honom vad som än händer där. Tänk om det är sant. Tänk om den sanningen håller. Tänk om USA alltid har jobbat på det sättet. Startat ett krig i något land där de vill få betalt, få kontroll över landet eller få betalt i olja eller så vidare. Det är USA kanske är den största mobbaren, största problemet som finns på den här planeten. Ja. Inte vet jag. Det finns... det är en sak som jag tycker är tydligt på något sätt. Det är att massmedia ändå har valt sida. Massmedia, alltså journalistiken förr i tiden var information. Då... försökte informera folket om vad som händer i världen. Med en neutral och en åsiktsneutralitet. Man försökte förut förklara den här sidan ser det så här, den andra sidan ser det så här. Men det har vi lagt av med för länge sedan, för att det innebär ju då att när man måste välja sida, om du är journalist så måste du vara sosse till exempel. Och då ska du också tycka så som sossarna tycker, och då är du ju ägarköpt, va? Då är du alltså, för att behålla ditt jobb måste du visa den sidan från den vinkeln som överensstämmer med ägarens åsikt. Du måste alltså visa vilket problem som helst här i världen från vinkeln som tillfredsställer, som bekräftar ägaren, som rättfärdigar ägarens beteende och så vidare. Va? Ägaren då är ju alltså staten som är socialiserad, nationen som är socialiserad. Kan det vara så? Idag var jag på det här humöret. Spåna runt politiska läget och Ukrainas historia, spåna runt nazismen som ju egentligen är ganska levande i världen. Det är många som driver en nazistliknande politik med täckmantel av att vara någonting annat, som demokrati till exempel. Människa.
Ibland tycker jag synd om dig. Men nu är det så här att det finns en jädra massa klokhet i världen. Det finns en klokskap. Det finns någonting som är rätt. Det finns någonting som är bättre. Och det är aldrig så mörkt som innan ljuset kommer. Så att ha förtröstan, gott folk. Saker och ting ska gå över kulmen. Saker och ting ska få sitt klimax. Så saker och ting ska gå för långt innan det blir bättre. Men bättre blir det. Var så säker. Var så säker. Det spelar ingen roll om någonting som jag har sagt idag är sant. Det finns med, om människor tror på det där eller det där, så agerar man efter sin tro. Och det kan göra saken sann. Men jag spånar bara. Min åsikt, den kan vi ta en annan gång. All kärlek till dig.